Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöters interpellationer. Först debatteras svaret från näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna, på interpellation 41 av Lotta Olsson, Moderaterna, nyetableringar av företag, och interpellation 42 av Lotta Olsson, Moderaterna, svensk konkurrenskraft. Och jag får anmäla att Lars Bäckman, Moderaterna, också anmäler sig till denna debatt. Ordet går först till näringsminister Ibrahim Baylan, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Lotta Olsson har frågat mig vad jag gör idag för att attrahera företag att etablera sig i Sverige och vad jag avser att göra ytterligare för att förbättra Sverige som land för just nyetableringar. Lotta Olsson har också frågat mig vilka åtgärder jag ämnar vidta på kort respektive lång sikt för att säkra svensk konkurrenskraft i en situation med kraftigt stigande elpriser. Jag väljer att besvara frågorna i ett sammanhang som de båda berör, attraktionskraft och konkurrenskraft. Fru talman, näringspolitiken syftar till att stärka förutsättningarna för fler och växande företag i hela landet. En mångfald av företag och företagare bidrar till näringslivets konkurrenskraft, förnyelse och hållbarhet. Sverige ska vara attraktivt för utländska och inhemska investeringar. Tillgången till den inre marknaden och satsningar på forskning och innovation är exempel på faktorer som kan bidra till både industrins och övriga näringslivets konkurrenskraft. Regeringen har beslutat om en uppdaterad export- och investeringsstrategi som bland annat innehåller mål om ökad attraktionskraft för utländska investeringar. Business Sweden har genom budgetpropositionen för 2021 fått ytterligare 25 miljoner kronor för att stärka investeringsfrämjandet och har med dessa medel utökat kommunikationsinsatserna och marknadsföringen av Sverige som ett attraktivt investeringsland. Sverige är ett av världens mest innovativa länder med en tradition av samverkan mellan näringsliv, akademi, civilsamhälle och det offentliga. Samtidigt är Sverige ledande i näringslivets gröna omställning. Det skapar förutsättningar för stark konkurrenskraft och fler jobb. Regeringen möjliggör den gröna omställningen genom bland annat samverkansprogram och satsningar på industriklivet som påskyndar klimatomställningen, utvecklar innovationsmiljöer och skapar jobb och exportmöjligheter. Därtill införde regeringen 2021 en möjlighet för företag att ansöka om kreditgarantier för stora gröna investeringar. Inom ramarna för så kallade viktiga projekt av gemensamt europeiskt intresse, IPCEI, finansieras svenskt deltagande i två batteriprojekt där SEAL och Northvolt AB deltar, vilket kan bidra till ökade investeringar i Sverige. Inom ramen för forskning- och innovationspropositionen 2020 presenterades betydande höjningar av anslagen för forskning och innovation för åren 2021-2024 för att stärka Sverige som ledande kunskapsnation. Genom kunskapslyftet har regeringen tillfört medel som 2022 beräknas motsvara över 160 000 utbildningsplatser inom komvux, yrkeshögskolan, folkhögskolan och högskolan. Detta kan bland annat möjliggöra det livslånga lärandet och underlätta för arbetstagare att vara rustade för de nya jobb som växer fram. Även elförsörjningen är en viktig fråga för Sveriges konkurrenskraft. Regeringen arbetar för att Sverige ska ha en säker, konkurrenskraftig och hållbar energiförsörjning. Regeringen har bland annat beslutat om förändrat regelverk för utbyggnad av elnät och snabbare tillståndsprocesser. Affärsverket Svenska Kraftnät har också nyligen fått i uppdrag av regeringen att bygga ut transmissionsnätet i områden i Sveriges sjöterritorium. Regeringen arbetar också med en nationell strategi för elektrifiering som tar ett helhetsgrepp om förutsättningarna inom energisektorn. Näringslivets gröna och digitala omställning skapar förutsättningar för nya innovativa produkter och lösningar som kan påverka såväl nationellt som globalt. På så sätt, fru talman, stärks vår konkurrenskraft samt skapas fler jobb och en starkare välfärd. Tack. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Sverige är ett relativt litet och mycket konkurrensutsatt land. Hälften av våra inkomster kommer från vår export. En export som till stora delar består av varor som produceras med hög energiåtgång, som stål, järnmalm, skogsråvaror och annan tung industri.
Det kräver inte bara en stor energitillgång, det kräver också en stabil och planeringsbar energi. För man kan inte i en process i tung industri dra ner på effekten och få ett strömavbrott. Fru talman, därmed är inte bara vår industri utan också vårt välstånd avhängt av om vi kan klara denna energitillgång. Dessutom är vi på global nivå utsatta för konkurrens och våra kunder väljer inte våra varor om de kan få samma kvalitet till lägre pris från leverantörer i annat land. Vi tävlar heller inte med låga löner eller genom att försumma arbetsmiljön. För de som arbetar i vår industri. Vi måste helt enkelt vara effektiva både vad avser kvalitet och prisbild. En av våra historiskt starka konkurrensfördelar har varit att vi tidigt säkrade vår energiförsörjning. Detta genom stora uppoffringar vad avser land och natur när vi byggde ut vår vattenkraft. Men också att Sverige var tidigt med att bygga ut stabil planeringsbar energikälla, kärnkraften. Fru talman, vi ser nu att den politiskt motsägelsefulla styrningen av elproduktionen, där problemet med elkapacitet negligeras, gör att vi håller på att förlora en av våra starkaste konkurrensfördelar. Elenergibehovet kommer att öka till nära nog dubbla. Om vi ställer om vår industri och våra transporter till fossilfritt. Dessutom kommer den ökade produktionen av sol och vind produktionen att kräva större volym av planeringsbar el som vattenkraft eller kärnkraft. Hela Europa ställer om till en ökad elektrifiering, vilket är bra, men också innebär att efterfrågan och priserna på elenergi kommer att öka. Redan nu kan vi en vanlig dag se att priserna i prisområde 4, det vill säga Skåne, kan vara så mycket som 4-5 gånger så högt som i norr. Här spelar både den bristande överföringskapaciteten men också bristande stabil produktion in. Ett dilemma vi behöver lösa om vi ska klara konkurrensen. Fru talman, därför är näringsministerns syn på detta så avgörande. Förnekar ministern att problemet finns eller finns en agenda för att man ska angripa den här utmaningen? Vi har under de senaste åren innan det stora ökade behovet av elenergi blivit uppenbart försökt att attrahera stora industriella etableringar som batterifabriker och serverhallar, den nya industrin. Etableringar som i sig kräver stor energiåtgång och en del anläggningar kommer även i drift att kräva en elenergitillgång som motsvarar åtgången i en medelsvensk stad. Fru talman, näringslivscheferna i kommunerna arbetar dagligen med att samtala med företag och försöka underlätta etableringar. Enligt en undersökning av Svensk Näringsliv ser 40% dem att elförsörjningen till företagen som ett problem för nya etableringar. Detta samtidigt som behöver flera nya företag. Hela 43% har heller inget förtroende för regeringens energipolitik. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Kom in. Tack, fru talman, och tack Lotta Olsson för en väldigt viktig interpellation. Och det är precis som Lotta Olsson säger. Sveriges välstånd bygger på det svenska näringslivet. Sveriges välstånd bygger historiskt på vår tillgång till vattenkraft, kärnkraft, ren energi, stabil samhällsinfrastruktur. Vi har varit ett land som inte hade brottslighet. Företagen kunde vara ganska trygg i Sverige. Och nu får väl de flesta ställa sig frågan, har det blivit bättre eller sämre sedan 2014? Har företagen fått det lättare och bättre sedan 2014, eller har det blivit krångligare och sämre? Och fru talman, jag vet inte om näringsministern läser Dagens Industri, men gör han inte det så rekommenderar jag tidningen. Den är väldigt bra, särskilt om man är intresserad av näringslivsnyheter. Igår så är det en stor artikel, Sverige går miste om investeringar. Fru talman, Sverige går miste om investeringar. Underrubriken är dyrare miljötillstånd får företagen att tänka om. Fru talman, dyrare miljötillstånd
får företagen att tänka om. Vidare i samma artikel, snittkostnaden för att ansöka om miljötillstånd uppgår numera till cirka 10% av bolagens omsättning. Och det här är en skrämmande siffra som kommer nu. Mer än en tredjedel av företagen har lagt investeringsplaner på hyllan till följd av långa och dyra tillståndsprocesser. Smält den siffran. Svenskt Näringslivs undersökning visar alltså att var tredje företag med tillståndspliktig verksamhet rapporterar krångel och problem med regelverket kring miljöbalken. En tredjedel av företagen. Det är alltså 1000 företag som har svarat på Svenskt Näringslivs undersökning. Fler än en tredjedel faktiskt uppger att inte investeringar har blivit av. Och en ännu värre siffra, fru talman. 12% av företagen har valt att lägga sina investeringar utomlands. 12% av företagen har valt att lägga sina investeringar utomlands. Vi vet till exempel Boliden som nu satsar 7 miljarder i det norska smältverket Odda. Det är den största investeringen i bolagets historia. Tänk dig, fru talman, om den investeringen hade gått till Sverige och Västerbotten istället. Hur många jobb hade det blivit då? Vilken välfärd hade vi kunnat bygga ut mer om vi hade haft den investeringen? Fru talman, vi kan inte ha det så. En inhemsk regering skapar inhemska problem för vårt internationella näringsliv, fru talman. Den här rapporten är skrämmande. Den borde naturligtvis belysas. Det borde naturligtvis vara så att en larmrapport, visserligen en avgående näringsminister och en avgående regering, men vi kan alltså inte skapa så här stora inhemska problem. Så att inte ens statens eget bolag LKAB kan göra en tillståndsansökan för Kiruna. För man frågade inte just de som hade fjärrvärme i Kiruna. Och jag vet ju att näringslivsministern har varit ute på en regelförenklingsresa tillsammans med Svenskt Näringsliv, Företagarna, LRF. Så jag skulle vilja veta vilka slutsatser har näringsministern dragit från den regelförenklingsresa han har gjort runt om i landet det sista året. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman. Det är ändå fantastiskt, måste jag säga. Och inget som går att dölja oavsett om man höjer rösten eller är lite historielös. Om man tittar ut över vårt land idag så ser vi något som vi inte sett på årtionden. Nämligen åter- och nyindustrialisering i stora delar av vårt land. Hundratals miljarder som antingen är på väg att investeras eller planeras investeras. Det är en fantastisk återgång för den industri som under den moderatledda regeringen uttrycktes som basically gone. Och då tror jag att den dåvarande moderata statsministern menade sysselsättningen inom den svenska industrin. Istället så ser vi i det Västerbotten som ledamoten tar upp, Bäckman, så är det ju så att jag tror inte vi har sett den här investeringstakten och efterfrågan på kvalificerad arbetskraft på möjligtvis sedan 60-talet. Och det borde faktiskt också glädja moderata ledamöter. Jag vet att ni är opposition, men den här fantastiska investeringstakten som vi ser borde jag faktiskt också glädja er. Att industrin inte basically gone, tvärtom, inte bara gör comeback utan gör det kraft. Det borde också glädja Moderaterna, tycker jag. Jag vet att det inte är lätt att erkänna att man har fel, särskilt inte i politiken. Men ni borde väl ändå glädja er att ni hade fel, och det var bra att ni hade fel. Att industrin inte är borta. Sen finns ju ett antal förutsättningar som ledamöterna tar upp. Det är ju lite historielöst dock, fru talman. Det är ju så, det låter ju som att Sverige alltid har varit självförsörjande på el. Så är det inte. Fram till 2013 kunde vi var och varannat år vara importberoende av el. Men sedan 2014 har vi i princip exporterat varenda år har vi varit nettoexportörer av ren och fin elektricitet från vårt land. Huvudsakligen till vårt östra grannland, Finland. Vissa år till och med en fjärdedel av deras el. Det har varit bra.
Och det är dessutom lite historielöst när man säger att energipolitiken är motsägelsefull. Varenda politiskt beslut om energipolitiken de senaste 5 åren, fru talman, har ju Moderaterna varit med på. Vi har gjort det tillsammans och jag tror att det har varit bra. Det är ju synd att ni hoppade av från arbetet. Inte därför att vi inte har ibland haft olika uppfattningar, men vi har tillsammans arbetat för det som ändå är Sveriges bästa. Oavsett om det har varit att förbättra villkoren för kärnkraften, vilket vi gjorde förra mandatperioden, tillsammans. Villkoren för vattenkraften, vilket vi har gjort, tillsammans. Villkoren för förnybart, vilket vi har gjort, tillsammans. Och så vidare. Satt upp målen för energipolitiken, tillsammans. Jag tror att det är bra. Det har varit bra för Sverige. Och för det vill jag göra något som man inte gör så ofta från talarstolen. Tack för det. Vi behöver mer av den typen av samarbete. Likväl är det ju så, fru talman, det är klart att vi har utmaningar. Kompetensförsörjningen, för när det nu investeras i nya industrier så kommer det att behövas tiotusentals nya anställda inom idag kompetenser som kanske inte finns i landet. Där behöver vi fortsätta investera i utbildning, kompetensförsörjning för att se till att människor har rätt utbildning för de jobb som växer fram. Och se till också att de kan flytta dit. Elförsörjningen, det är klart att här finns utmaningar och har funnits under en längre tid när det gäller överföringen, när det gäller effekt efterfrågan. Och det är klart att jag om någon tycker att det är olyckligt att vi införde priszoner under 2012 under den moderatledda regeringen. Men jag förstår ju varför det skedde. Det var ju efter en anmälan från Danmark till EU-kommissionen. Och det är klart att vi eftersträvar efter att bygga ut näten så att vi slipper dessa, så att vi har samma elpris över hela landet. Men där är vi inte riktigt ännu. Jag skulle mer än gärna se ett fortsatt samarbete brett i riksdagen för att förbättra villkoren ytterligare. Tack för talman. För det. Då går ordet till interpellanten Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och jag tackar ministern för svaret och debatten här. Elenergiförsörjningen menar 60% av näringslivscheferna diskuteras ofta ute i kommunerna. Det spelar ingen roll hur bra innovationsklimat vi har, hur duktiga vi är på att ställa om hela vår industri och vår transport. Sektor om vi inte kan leverera tillräckligt med elenergi till detta. Jag är väl medveten om att vi exporterar en del elenergi, men det är inte de dagarna vi har brist i Sverige. Och det är också så att vår omvärld kommer också ställa om sina transporter och sin industri, även om man inte är lika tidiga kanske som Sverige. Men det vore så ytterst tråkigt att vi ska missa den här chansen och vara absolut först för att bli ett riktigt bra fossilfritt välfärdsland. Och därför så måste vi vara proaktiva. Och jag är också medveten om, fru talman, att för 5 år sedan så såg inte världen ut som den gör idag. Våra industrier och vår innovationskraft i Sverige har varit extremt duktig på att ställa om. Och jag tror minister Baylan också ser att man kan vara ute på ett studiebesök ena året och nästa år har det hänt fantastiska saker. Och därför så får inte politiken får inte bli en hämsko till den här fantastiska utvecklingen. Den får inte bli det för klimatutmaningen. Den får inte bli det för Sverige som välfärdsland och vår ekonomi och vår möjlighet att vara ett av de länder i världen som påverkar både klimatet och den nya industrin. Och ingen är gladare än vi från moderat håll om de här nya satsningarna både i norr och i Mellansverige på batterifabriker blir en framgångsfaktor. Och det är väl också så att om man tittar i backspegeln så har vi haft fel. Och jag tror inte bara att det är moderata företrädare som har haft fel. Att det skulle komma till batterifabriker tror jag var väldigt få som kunde se för 10 år sedan. Så att det är en fantastisk utveckling. Men därmed inte sagt att det här problemet är utlagt. Utan ska vi få 90%, ska vi ha en ökning på 90% mer elenergi inom bara några år, då måste vi använda all kraft och kapacitet. Och då måste de här näringslivscheferna se att vår regering kommer att jobba aktivt för att vi ska klara den här elproduktionen i Sverige. Och vi lever i en omgivning där vi importerar och exporterar mycket, självklart, och det är viktigt. Men det kommer att finnas en generell brist på elenergi i hela Europa. Och jag skulle bli ytterst förvånad om stora länder som Tyskland kommer att bjuda oss på billig elenergi om de skulle få
andra tankar och få till en större produktion. Utan här gäller det att se om sitt hus. För annars så förlorar vi det här försprånget som vi är bra på. Och jag tycker också att vi har ett stort ansvar för om vi ska kunna möta Greta och hennes vänner på gator och torg och titta dem i ögonen och säga att nej, men vi gör verkligen allt vi kan för att göra en fossilfri elproduktion. För det är ändå elproduktionen som till stor del kommer att ersätta det som idag är fossila bränslen. För 80% av all elenergi i världen, den kommer från fossila bränslen. Och där är Sverige ett av de absolut bästa länderna redan nu. Men vi måste ta också nästa kliv. Så var ska de här 90% ökade elproduktion, var ska det komma ifrån? Och hur tänker ministern ta fram en plan för det här? Tack! Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg i interpellationsdebatten till Lars Bäckman, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, uppenbarligen läser då inte näringsministern Dagens Industri. Men jag ska bjuda på en annan tidning då. Och det är tidningen Fokus, ett utmärkt magasin som kommer numera på torsdagar till och med. Rubriken i torsdagens tidning är: det är honom väl unt. Han ska trots allt dra sig tillbaka från politiken. Och då tänkte jag att vi kan väl låta en oberoende journalist då granska utfallet av regeringen. Att ministern är nöjd är uppenbart. Någonstans mitt i elbristen, de skyhöga dieselpriserna, slutförvar av kärnkraftsbränsle, Cementas kommande produktionsstopp och ki till LKABs önskan att bygga ut Kirunagruvan, kunde näringsministern Ibrahim Baylan ändå räkna hem en riktig seger förra veckan. Kattregistret. Och så skriver Johan Akelius en väldigt rolig krönika om det. Men det intressanta är alltså, i det här kattregistret så har Jordbruksverket avrått eftersom administrationen kommer att bli dyr och krånglig. Men det där med att lyssna på expertmyndigheter är trots allt en mindre regel och mer en utväg när man inte vill stå för något. Så till och med Sveriges kattregister har den egna myndigheten sagt blir regelkrångel. Och det går alltså helt i linje, fru talman, med den här regeringens politik. Helt i linje med den stora larmrapport som kom från Svenskt Näringsliv som Dagens Industri skriver om igår. Och DI skriver alltså: genomsnittskostnader för att ansöka om tillstånd som ökat uppgår till cirka 10% av bolagens omsättning. Summerat uppskattas kostnaden ökat med drygt 50 miljarder, dock över flera år enligt Svenskt Näringslivsberäkningar. 50 miljarder för att göra ansökningar för att göra investeringar i Sverige. Fru talman, jag hoppas inte den avgående näringsministern är varken stolt eller nöjd över det utan att kommer att arbeta för att varje jobb kommer till Sverige. Tack! Tack för det. Då går ordet till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman, och tack också Lotta Olsson. Det är inte lätt att erkänna att man har fel. Ja, det är klart att det har ju varje människa haft. Också i politiken, när vi ibland har svårt att erkänna det. Men det är glädjande att höra ändå att den bild man hade av industrin och Moderata partiet, att man ändå erkänt att det var fel. För det var det. Och det är det. Därför att industrin är inte bara på väg tillbaka, utan industrin har idag stora planer på att anställa nytt folk. En av de största utmaningarna, den har vi alla att jobba med, det är ju kompetensförsörjningen. Ja, en annan av de stora utmaningarna när man vill göra en väldigt snabb omställning är tillståndsprocessen. Mot den bakgrunden som vi tittar över både miljöbalken, minerallagen, ja, alla tillämpliga lagar och förordningar. Men jag tror inte det kommer räcka där, om man ska vara helt ärlig. För det är ju lätt att det blir som det låter i den här interpellationsdebatten, fru talman, att vi fokuserar på lagar och förordningar i riksdag och regering. Men jag tror också att tillämpningen av dessa är minst lika viktig. I både myndigheter men också naturligtvis ute i kommuner och i regioner. För att vi har ett stort behov att göra den här omställningen. Både därför att vi behöver bli av med de koldioxidutsläpp som Lotta Olsson pratade om. Men också därför att här har vi stora möjligheter att just genom att vi är frontrunner, genom att vi är bäst både på innovationer och klimatomställning redan idag, inte tillräckligt men ändå bäst, att också locka till sig då investeringar och visa vägen framåt och på det sättet se till att vi får ekonomisk tillväxt, fler jobb och därmed också stärkt välfärd i världens första fossilfria välfärdsland.
Fru talman, jag tror, om jag ska så där vara helt ärlig, säga att jag förstår ju att de här debatterna finns ju till för att så att säga fokusera på skillnaderna. Och det är ju rimligt, inte minst ingången till ett valår i en demokrati, att människor har klart för sig vilka tydliga alternativ som finns. Men i några frågor, fru talman, tror jag faktiskt att Sverige känner mycket, mycket mer på att partierna jobbar tillsammans. Vad är jag mest stolt över under de år som jag har engagerat mig politiskt? Ja, jag tror att den energiöverenskommelse vi kommer överens om, som innebar hundratals miljarder investeringar i vårt energisystem som vi gjorde tillsammans, det tror jag faktiskt gagnar vårt land under väldigt lång tid. Jag tror dessutom, fru talman, att vi har allt att vinna på, att det här är också någonting som Moderaterna borde fortsätta med. Att tillsammans jobba med att få fram en stabil energipolitik. För att här finns ju den stora faran, fru talman, oavsett vem som tror att den har rätt, så är det ingen som investerar tiotals, åter tiotals, kanske hundratals miljarder kronor i ett elsystem där man ska räkna hem det över årtionden bara därför att den nuvarande regeringen säger si eller så. Därför att om investeringen ska läggas över 10 eller 20 år, ja, då är det nog bra att veta att en bred majoritet i riksdagen står bakom. Det var ju själva poängen med den energiöverenskommelse som vi tillsammans löt och som vi sen dessutom omsatte i praktisk politik och som renderade ganska stora investeringar i vårt land. Och det i sin tur har gjort att vi idag är stora exportörer av elektricitet. Och jag vill att vi ska vara det i framtiden också. Men nej, jag tror inte vi ska ta på oss och lösa hela Europas energiproblem. För det tror jag inte vi kommer kunna klara av. Men att vi ska vara nettoexportörer och samtidigt försörja våra industrier och vårt näringsliv med ren el. Här finns ett antal utmaningar i tillståndsprocesserna. Vi jobbar med dem. Vi har dessutom lagt en proposition för att förkorta dem. Vi har hela investeringen i näten. Den ökar kraftfullt de kommande åren med 300%. Kommer det räcka? Jag är tämligen säker på att i och med att vi nu får så mycket investeringar till vårt land kommer vi behöva göra än mer. Det ser jag fram emot, att det bästa vore att göra det tillsammans. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Lotta Olsson, Moderaterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och det är ändå intressant att höra diskrepansen lite grann mellan energiministern och näringsministern. Att här finns ju ändå en förståelse för de utmaningar som finns. Vi kan ta en utmaning som är som ministern kan gå hem till sin regering i den här veckan och göra. Det är att se till att slutförvaringen av kärnavfall påbörjas. Att man kan börja ta de lager som är planerade och som är projekterade och som sedan 16 år är utredda fram och tillbaka för att kunna slutförvara kärnavfall. För det kan inte vara rimligt att vi sviker två kommuner som har tagit så stort ansvar för svensk energiproduktion och att man nu inte säger att nej, men ni får ha kvar det här i era kommuner och vi kan inte slutförvara någonting. Det är ett stort svek och det gör också att ingen vill investera i kärnkraft. Om inte en regering kan sätta ner klacken och besluta om slutförvar utan man förväntar sig att man ska fortsätta och inte veta om man kommer att få stopp i sin produktion totalt, då finns det inga företag som vill investera i kärnkraft eller driva kärnkraftverk. Och där har regeringen ett stort ansvar och jag upplever ändå att näringsministern förstår problemet på ett annat sätt än när vi har diskuterat det här med minister Ygeman som hävdar att vi kan fylla på i depåerna med vindkraft enbart. Och det är inte så det ser ut när man kommer till de stora tunga industrierna. Och det är skönt att näringsministern är medveten om det. Så det är en stor sak som kommer att göra stor skillnad och som jag hoppas nu på att vi får en förändring av. Tack så mycket, fru talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till näringsminister Ibrahim Baylan. Varsågod. Tack, fru talman, och tack också Lotta Olsson för en viktig diskussion. Lotta Olsson säger att ingen vill investera i kärnkraft av den anledningen. Jag tror dock att det har att göra med en helt annan anledning. Jag tror ingen regering har i modern tid efter kärnkraftens utbyggnad förbättrat villkoren så mycket för kärnkraft som just den nuvarande. Genom att både tillsammans med Moderaterna bland annat ta bort effektskatten på kärnkraft. Se genom att tillsammans med Moderaterna titta igenom och göra om regelverket för avfallsfonden så att inte avgifterna hade gått upp med en sån hastighet när vi hade nollränteläget att kunna slå ut ganska många välfungerande kärnkraftsreaktorer.
Där har vi gjort det för att det är en viktig del av vårt elsystem. Men jag tror också att vi ska vara realistiska. Anledningen till att ingen investerar i kärnkraft i vårt land eller i så många andra länder i vårt närområde, det beror ju på två saker. Det ena är ju naturligtvis kostnaderna för densamma. Ta Olkiluoto 3, den kärnkraftsreaktor som har varit planerad och byggd sedan 2004. När jag var ny som energiminister 2014, då hette det att den skulle komma på nätet om ett halvår. Och den är fortfarande inte på nätet. Och kostnaderna som skulle vara 3,2 miljarder euro har nästan tredubblats. Och vi pratar närmare 100 miljarder. Det är klart att det tror jag avskräcker. Och samma sak kring de andra projekten. Det har ju varit tillåtet och är fortsatt tillåtet att bygga kärnkraftsreaktorer i Sverige. Men jag tror att det är kostnaderna och just den här tidsdräkten som avskräcker snarare än något annat. Fru talman, Sverige har en väldigt god konkurrenskraft och innovationskraft. Det betyder inte att vi ska lutas tillbaka och säga att det här kommer vara så. För Lotta Olsson är ändå ganska rätt i att förändringstakten är väldigt stor. Och vi ser dessutom oroande tendenser till protektionism och inom unionen dessutom förslag om att rubba på statsrättsregler och konkurrensregler. Det är klart att vi måste vara väldigt aktiva för att se till att hävda vår konkurrenskraft och jobb och ekonomisk tillväxt. Tack. Tack för det. Därmed var debatten med anledning av interpellation 41 av Lotta Olsson, Moderaterna, nyetablerad.